Ullared Helén talar ut om svåra sjukdomstiden, tunga orden om skulderna, försöker. Helén Lundberg har synts till i en rad olika tv-program. I en öppenhjärtig intervju berättar hon nu om utmattningen, skulderna och dejtinglivet. Jag har alltid velat synas och höras, säger Helén. Ladda ner Hents nya app här, nöje och nyheter utan betalväggar. Många känner nog igen Helén Lundberg, 50, från reality-serien Ullared där hon var med i hela 7 säsonger. Men att synas och höras i tv är något hon gärna gör och har även medverkat i Hemliga beundrare och Lyxfällan. Under sin medverkan i Ullared blev hon uppmålad som en storshoppare och 2019 fick hon hjälp med att få bukt på sin ekonomi i Lyxfällan. I en intervju med Hent berättar tv-profilen att hon ett par år senare ville att de skulle komma tillbaka då hennes skulder inte var avbetalda. Jag ville ju att de skulle komma hit igen, men de vägrade ju. Det var 2021 tror jag. Jag tyckte ju inte att jag fick så mycket hjälp som jag trodde. Sen är jag inte otacksam, absolut inte, det tackar jag för. Jag fick ju verkligen tjata för att komma med, jag hade ju sökt 3 gånger till programmet. Idag är skulderna ännu inte avbetalda och hon försöker leva efter en budget som hon lärde sig under sin medverkan i programmet. Jag försöker hålla budget och sådär, för det fick jag ju lära mig i programmet, berättar Helén för Hent.